Hej. Det här handlar alltså om att bygga deltagarsystem, det som man brukar kalla lite slarvigt för anmälningssystem. När vi pratar om det så pratar vi om webbsystem, men tankarna kan man kanske möjligtvis applicera på annat sätt också. Vi heter som sagt Sebastian Utbult och Andreas Sjöberg. Vi har byggt 2 eller 3 olika anmälningssystem. Ja. Och använt ett antal olika andra för andra live, och vi har en del input på det. Varför behöver man ett deltagarsystem då? Framförallt så är det för att skapa en överblick för spelaren som är logisk och enkel. Du vill kunna ha all information samlad på ett och samma ställe. Du vill kunna se vilka som anmäler sig till livet, vad de spelar för grupper, allting sånt. Det är väldigt många webbsidor och så som inte har överblick. Det andra steget är interaktion, är att du vill få deltagaren att interagera med andra deltagare. Du vill få dem att till exempel ta kontakt med varandra, skriva intriger ihop, stämma av inför livet och sådär, hur man ska spela. Och det tredje steget är synergieffekterna som man får om man har både överblick och interaktion. Då kan det uppstå situationer där spelarna hittar på grejer som de inte skulle ha hittat på annars, för att de har helt plötsligt verktyg som göder den kreativiteten. Exempel på så här vanliga lösningar som brukar existera på live är i sin enklaste form så är det onlineformulär eller mailformulär, där man typ fyller i sina uppgifter, skickar in. Typ Google Docs används ganska ofta nu för tiden. Vanligt annat är forum, till exempel att livet har en webbsite och ett forum. Och det är liksom de 2 kanalerna som finns. Facebookgrupper och events är väldigt vanligt nu för tiden också. Eller till exempel olika wiki-system som man använder. Och det där suger väldigt mycket. Dels för arrangören och dels för deltagaren. Det blir otroligt mycket brus om vi pratar om forum och Facebook till exempel. Där är det otroligt mycket brus. Så kommer du in 3 veckor senare än alla andra så får du liksom, då har du ingen chans att komma ikapp med informationen. För arrangören är det väldigt dålig, det som vi kallar typning av information. På ett forum till exempel så är det, möjligtvis har du det i subkategorier och så är det väggar av text. Är det Facebook så har du en enda flöde med text, möjligtvis dokument som ligger. Men det finns liksom ingen, vad ska man säga, en datatyp där du kan gå in och säga det här är relationer, det här är intriger, så här kan du söka upp de grejerna du letar efter. Sorteringen av data blir väldigt svår. Precis. Ja. Dessutom är det en ganska låg interaktion på de här grejerna. Forum har ju tjänat en roll tidigare där man har kunnat prata ihop sig och sådär. Facebook gör det också till viss del, man spånar intriger och sådär. Men interaktionsgraden är ganska låg för att det är en dialog hela tiden. Men det är liksom i fritextform hela tiden. Och oftast begränsad till ett antal individer. Det är svårt att släppa in fler i tankegångarna som finns. En annan grej är också det här då som vi talade tidigare om, att det här blir ganska död och statisk data. Det vill säga att du kan inte dra ut statistik av det på ett enkelt sätt. Du kan inte söka i det på ett enkelt sätt. Du kan inte, så här mardrömsarbete som arrangör är så här, nu måste jag leta upp alla karaktärer och så får man sitta och klippa och klistra, pasta in i Word, printa det på papper och så här. Vilket är otroligt tidskrävande. Dessutom så är det ofantligt svårt för en deltagare att se vad av allt det här är relevant. Vad har ändrats, vad har pratats om på ett forum som det sen har skett förändringar i fiktionen. Och hur ska jag ställa mig till det? För det du får se är egentligen början på en resa och sen har det, alla de här diskussionerna skett på massa olika ställen. Det är svårt att samla ihop det. Och sen en otroligt viktig punkt för arrangörerna är att man har väldigt lite insikt i vad deltagarna diskuterar och vad de kommer överens om. Framförallt på Facebook är det så. Man har inte tid att sitta och bevaka allting som sker i alla de här grupperna som folk startar själv. Och så här. Så man missar ganska mycket och det kan bli en hel del missförstånd där deltagarna bestämmer sig för en sak som går helt emot vad man själv hade tänkt sig. Och så här. Det,
Det kan vara positivt, men det är för det mesta negativt. Ja, så bara en liten sak. Det är nästan helt omöjligt att delegera sån här, den användarkontakten. Så anledningen till varför man då själv behöver ett eget system som är skräddarsytt för livets behov. För det första kan man själv då styra exakt vad det är för information man vill ha. Det här är väldigt relevant för till exempel när man ska ta in folks rollförslag till exempel. Någon kommer skriva 4 rader om så här, jag vill spela den här rollen. Någon annan kommer ha skrivit 20 sidor bakgrundshistoria. Någon annan kommer skriva vad tror ni om att jag spelar den här karaktären. Det blir väldigt så här, det blir väldigt mycket konstig information som inte går att behandla på ett vettigt sätt. Med ett eget system så kan du styra det här precis själv. Du kan lägga på, vi vill veta exakt de här frågorna. Vi vill att du klickar i de här olika valen man har att välja till exempel. Och styra deltagarnas engagemang redan från början. Att vad, om vi vill att ni ska ta den här frågeställningen till anmälningssidan och börja där när ni ska intressera er för vårt arrangemang. Mm. Då kan man få folk i rätt tankesätt innan. Det knyter också upp med att all information är i samma format. Om du har till exempel en punktlista där man ska bocka i vilken typ av spel man är intresserad av. Då är det otroligt enkelt sen att bara dra ut alla karaktärer som är intresserade av maktspel till exempel. Då är det en jätteenkel grej att bara dra ut istället för att man ska sitta och söka igenom vad folk faktiskt har skrivit i fritext för att lista ut om det var det de ville. Och har all information på en och samma plats, om man gör det rätt så har man all information i ett enda system. Man behöver inte kopiera och klistra från Facebook, kolla mail, sådana grejer. Och man har också då data som man faktiskt kan göra saker med. Man kan till exempel bygga, vi kommer att prata om det sen, men man kan bygga en automatisk utskriftsfunktion som skriver ut exakt samma information till alla karaktärer, så man ger dem deras karaktär rätt i handen och sen man kan dra ut statistik från det liknande. Väldigt användbart om man ska kolla till exempel könsfördelning på live. Interaktion är väldigt viktigt, framförallt mellan deltagare och deltagare om man har en sån typ av live där man vill att deltagarna ska skapa grejer själv. Och det kan man också bygga in i systemet. Funktioner för deltagarna att skapa relationer med varandra, att komma med intrigförslag, att läsa andras karaktärer och så här. Och sen också interaktioner mellan deltagare och arrangör. Att istället för att någon ringer, någon skickar ett MSN-meddelande, någon smsar, man får några mejl så här, så kan man ha en och samma ingång där man kan följa flödet. Där om Andreas blir sjuk så spelar det ingen roll för att jag kan logga in på exakt samma konto och se exakt samma information. Och en väldigt viktig grej som betala online. Det skär ner det manuella arbetet extremt mycket om man har ett stort arrangemang. Att sitta och bevaka ett bankkonto och jaga betalningar och felinbetalningar och så här. Det tar otroligt mycket tid. Sen har man då funktioner. Man kommer komma på en massa grejer när man bygger ett eget system som man vill ha till sitt live. Vi vill ha att folk kan skapa relationer. Vi vill ha att folk kan till exempel på en karta välja var de ska bo i ett läger eller i en liveby eller så här. Och det blir väldigt svårt att implementera det på ett vettigt sätt om man till exempel använder mail och Facebook och så här. Så kan man bygga det själv. Här är några av deltagarsystemen som vi har varit involverade i att bygga. Ingemansland, Skymningsland, Desperatia och Terra Incognita. De delar en del gemensamma idéer men skiljer sig också lite åt. Så vi tänkte gå igenom vad vi har gjort och vad vi har lärt oss av det. Det här är inte enda sättet att göra det på, men så här, det är vissa grejer som vi tycker är bra och vissa grejer som vi har lärt oss är dåliga att använda. Ingemansland var 2008 och där försökte vi satsa på ett rejält, det var nog första gången vi byggde ett rejält anmälningssystem där det fanns lite tanke bakom. Till att börja med så har vi tog in alla, när man anmälde sig tog man in komplett personuppgifter i den standard som då rådde för att få Sverok-bidrag. Och då behöver man inte
fundera på det sen i efterhand att jaga personnummer och grejer. Utan vi hade all information vi behövde på personerna. Vi hade ett eget forum. Det fanns en wiki med världstexterna med det som man kallar utskick. Det fanns roller, grupper för roller både alltså in och off. Det fanns relationer som vi kallade chips. Intrigsystem som man kunde använda online och en del interaktiva funktioner. Flödet gick till ungefär så här att man anmälde sig, skrev i det här Sverok-kompatibla formatet med alla grejer. Vi tog i första skedet här in också allergi- och sjukdomsstatus. Vilket är väldigt nödvändigt för eventuella sjukvårdare att veta om det om man ska planera mat och sånt. Lika bra att ta in det med en gång så har man det. En lärdom som vi hade där det är ju att sådana saker är jättebra att typa så hårt som möjligt. Mm. För en del får för sig att allergifältet är någonting du skriver i mat som du inte tycker om att äta. Mm. Eller skoja till det så här. Att man allergisk mot skåningar till exempel, ja. Har man sett några gånger. sen fanns det också då en status i det här anmälningsflödet. Det var inte så att man skickar in ett mejl och så var man anmäld och sen betalar man och så var det färdigt. Utan det fanns, första steget var att du anmälde dig ett intresse och skickade in ett rollförslag. Arrangörerna kunde i det här systemet läsa förslaget, diskutera det och godkänna det eller godkänna det med modifikation eller skicka tillbaka det och säga du behöver jobba mer på det här. När man blev godkänd så fick man då låste man upp en del bitar på sajten som inte var tillgängliga för folk som inte var godkända. Och man fick också då ett automatiskt utskick med betalningsinformation så att man inte ger folk betalningsinformationen innan man faktiskt har klarat att de är ombord på samma fartyg som man själv är. Avhoppad grejen är en väldigt bra grej för oss att kunna deltagaren kunde gå in och skriva in att så här, jag kan inte komma på livet, jag avanmäler mig. Kunde också gå in och säga jag kan inte komma på livet, här är en ersättare till exempel. Och det såg vi också i det här systemet, vilket förenklar när man är ganska djupt ner i stresskonen en vecka innan livet och dra upp den här informationen. Forumet hade vi tyvärr då en separat inloggning och det här är ett stort problem för väldigt många live att man måste registrera sig på ett nytt forum, ytterligare ett nytt forum av 1000 som man hänger på. Men här hade vi tyvärr en separat inloggning. Det var en ganska nitisk moderering på det här forumet, vilket är en idé ni kan ta med er om ni någon gång har ett forum. Att vara väldigt, väldigt hårda mot off-topic-grejer, vara väldigt tydliga med vad man ska diskutera, splitta trådar och allt sånt där. Det fanns en hel del forumkategorier. Dels så här, ren information från arrangörerna, sen fanns det deltagarforum där de kunde diskutera ihop sig. Och så här. Och vi samlade också då upp all information som nådde någon form av beslut i de här forumerna och stängde tråden och säger nu har vi ett beslut på det här, nu hamnar det på vår wiki istället. Så att wikin var, det här var, forumet var för diskussion, wikin var för dokumentation. En annan idé är också att vi använder oss av Friday Features som är i princip premium content, lite fluff så här, som man släpper en gång per vecka som dyker upp på sajten och på forumet med lite devblogg-aktigt. Så här. Och det här som jag sa, att man lyfter information från forum, man stänger ner diskussionen och säger nu är det avslutat och så lägger man in det någonstans där folk kan komma åt det, samma information, lätt hanterligt. Utan att behöva jaga den. Mm. Om du tar wikin. Ja, wikin var ju som jag skulle säga världsbeskrivningen. Det är den som var det som man förväntade sig att deltagarna skulle läsa. Det var inte alltid alla gjorde det, men det var där den officiella informationen, kanon, existerade. Och det i sig blev framdiskuterat på forumet om det fanns tvetydigheter eller problem. Sådär. Den var också kopplad till ett nyhetsflöde så att man kunde sitta och få informationen till sig istället för att behöva jaga den. För att tvinga deltagare att jaga information gör att de kommer ledsna efter ett tag. Eller väldigt snabbt.
Sen att vi styrde informationen beroende på vilken typ av karaktär man hade, vilka grupper man var med i och liknande. Ett typexempel där det fanns en grupp som kallades grävare som hade ett eget moj, ett eget språk eller slang, språk som bara de hade tillgång till för att de skulle kunna koka ihop sig och bli lite mer, få en känsla av att vara egna. Där var det väldigt enkelt att lägga upp information i det här systemet och tilldela det till en grupp, men också göra undantag och säga att den här personen ska också se informationen till exempel. Mm. Och som jag var inne på förut, så att destillera informationen, för deltagare tycker det är jobbigt att läsa oftast, och jag är likadan där. Så ta det absolut viktigaste, lägg det tydligt högt upp, som man säger, så att om du inte läser någonting annat på den här sidan, läs de här fyra punkterna. Mm. Det är också jättebra för personer som har lässvårigheter. Det där är också väldigt viktigt, att det ska finnas möjlighet för alla som på något sätt ska beröra informationen på sidan att kunna uppdatera den online. Att bara kunna gå in och ändra en text, att man inte sitter fast i vår webbmaster måste gå in och koda om sidan, och webbmastern är på semester en vecka. För det är, den fällan hamnar man ganska ofta i. Så gör det editerbart för alla som ska kunna ändra någonting. Vikten av att kunna delegera alla viktiga arbetsuppgifter. Mm. Roll på Ingemansland var som ett slags rollformulär, kan man säga, med lite grundläggande information om den här rollen. Där i två sektioner med då rollönskemålet först från intresseanmälan och sen en möjlighet när de var godkända för att faktiskt börja bygga och fylla i sin roll. Foto är en sån grundläggande grej man ska ha i ett sånt system. Det ska finnas och det ska uppmuntras att alla lägger upp en bild på sig själv. Inte nödvändigtvis i livekläder, men så att man har ett ansikte på alla de här personerna. Jag tror till och med det var ett krav. Jag tror det var ett krav att man skulle ha foto. Vi körde också semi-transparent, kan man säga. Man hade publik och hemlig information om rollen. Den publika kunde alla leta upp och läsa, och där kunde man så här ge hints till andra spelare eller rena så här, jag vill spela det här. Rollen var ju då kopplad till deltagaren. Det fanns också grupper. Dels kunde vi lägga till grupper, och det gjorde vi både in- och off-mässigt, så att säga. Vi hade, ja, säg Fantasy Live, då hade vi haft bönderna och adeln och gruppen som bor i skogen till exempel. Men vi hade också off-grupper för till exempel funktionärer eller folk som var, säg, som skulle ha fordon med sig eller folk som skulle ha vapen med sig. Och så, här. Så man kunde dela upp dem i grupper, och då kan man väldigt enkelt skicka mejl till alla till exempel som kommer från Stockholm. Eller man kan tilldela information till bara de som har varit på det stället i fiktionen till exempel. Så här. Det är väldigt lätt och enkelt. Eller om man har en grupp som är berörd av en viss plotline, så kan man lägga dem i en grupp och så kan man hantera uttryck till dem. Det blir väldigt enkelt som arrangör sen när man sitter och funderar på. Man kommer alltid på de här idéerna att så här, vore det inte fett om vi gjorde att alla de fick ett handout. Ja, istället för att sitta och bläddra i en lista och kolla vilka som ska ha det, så har man det, bara man har en grupp för det. Man kunde också då knyta intriger, precis som allt det här andra, till specifika grupper. Säga att alla som tillhör den här gruppen ska ha de här intrigerna. Det fanns gruppintriger som var relevanta för alla i princip i den gruppen. Det var inte heller nödvändigt att man såg att man var med i en grupp, eller vilken grupp man var med i, tror jag. Att det gick att dölja. Spelarna kunde skapa egna grupper, hemliga. Relationer då är en ganska enkel grej där man listar alla deltagare, vad de heter på riktigt, vad de heter på livet, vad de tillhör för grupp och liknande. Sen kan man välja att så här, jag vill skapa en relation med den här personen. Då hade vi lite fördefinierade typer, till exempel vän och ovän, eller att man är arbetskollega eller lite sådär. Det fanns en hel del olika typer. Man skriver in en kort liten beskrivning vad det är för så här, jag vill typ spela att vi är kompisar, om det går bra. Och då dök det upp i den andra spelarens, man fick ett mejl och det dök upp på sajten som en liten ikon att du har fått en ny relationsförfrågan.
Då kunde man så här börja bolla fram och tillbaka tills man kom fram till någonting. Ja, men det här funkar. Bra, då har vi en relation. Och då sparas den i systemet så att vi kan se den och att deltagaren kan se den och att deltagaren får ut den på papper innan livet börjar. Och även möjligheten till diskussion sparades. Så att man kunde ha en diskussionslogg där. Så att säga, hur kom vi fram till det här? Jo, men nu kom jag på. Ja, det här underlättade sjukt mycket när vi skulle bygga intriger åt 220 spelare. Att deltagaren hade skapat otroligt många relationer redan, för då var det jätteenkelt att så här få en överbild av vilka intriger som passar. Vi kunde också gå in och styra det här själva, att vi kunde faktiskt så här tvinga på relationer på folk. Att så här, ni är ovänner med varandra. Och då dök det upp som en färdig relation, så var det så. Intrigsystem. Det var mest en, lite som vi pratade om innan, med att man ska kunna editera sajten online. Det kunde man också göra med intriger. Man kunde skapa antingen helt kompletta intriger eller bara hasha ut små idéer till intriger. Och de här låg ett slags träd där man kunde skapa en huvudintrig och sen dela in det i subintriger i olika nivåer. Och så här. Och man kunde också grena av intriger så att de så här, här är ett ben av intrigträdet och här är ett annat ben av det. De hade fördefinierade kategorier bara för att vi skulle kunna få en liten överblick av det. Det är dels det helt vanliga intrig som man är van vid, men också så här kunskap. Det här är en liten detalj som du vet. Din roll ska veta det här. En annan viktig sak här som var väldigt användbart är att man kan släppa in deltagare och skriva intrigspår. Som man inte behövde se vilka som hade, utan så här, jag har lite tuffa idéer, ja, men skriv ner dem här. Och så kan vi plocka av dem, tilldela dem, jobba vidare på dem och spåna grejer runt omkring. Ja, vi släppte in, jag tror det var 10 personer, deltagare, som var frivilliga att gå in och skriva alla de här intrigidéerna. Vissa var embryon och vissa var så här helt jättelånga intrigkedjor och sånt. Så de la in här, vi såg det, vi kunde bara klicka godkänn och släppa in lite folk i det intrigträdet. Också bara att vi satte typer på de här, alltså någon slags genre på intrigen. Om det var en action eller kärleksintrig eller så vi kunde lätt få en överblick på det när vi skulle dela ut det. Och där är då intrigkedjor blir det, och det där med huvudintrig, subintrig, sidointriger till det här som vi kunde få ut ett slags träd ur för att få en överblick. Man kunde också då dela ut den till en person i en riktning eller i olika riktningar. Det vill säga om jag tar en intrig att till exempel Andreas har sett mig göra någonting, så får han intrigen. Sen kan jag duplicera den intrigen och bara skriva om den från mitt eget perspektiv. Så att vi har samma grundintrig fast i två olika versioner från två olika håll. Statistik är också en sån grej som är, jag är fascinerad av statistik, tycker det är ganska användbart. Framförallt när det kommer till intriger, för att väldigt enkelt och snabbt få en överblick av så här, vilka karaktärer har faktiskt inte fått några intriger. Och vilka har för mycket? Vilka har för mycket? Till exempel, är det någon skillnad i kön? Är det typ, har alla män coola actionintriger? Till exempel, en sån grej man kan väldigt snabbt få reda på. Och man kan göra lite mer med kopplingsträd och lite så här, se att så här, nu är det någon deltagare, men ingen är specialskriven för den här deltagaren, så då behöver vi kanske steppa in och göra någonting. Valet. Ja, det fanns ju lite specialfunktioner som byggdes till. Och valet var en av dem. Det var därför att det fanns ett behov av att skapa en historia, men en historia i bosättningen som skapad av deltagarna. Så naturligtvis fanns det ett råd som tog mer exekutiva beslut för hela bosättningen. Och det fanns i fiktionen ett sätt att rösta fram det här. Men det kunde ju inte göra på plats, utan det var någonting som var tvungen att fixas. Och då skapades en funktion för att göra hela den här valberedningen. Och man kunde nominera och ställa eller hålla lite tal och sånt, och sen fick faktiskt deltagarna rösta på de kandidater de ville ha vid spelstart som det här sittande rådet. Stämningstexter, jag är nu mera emot stämningstexter helt och hållet, men det var väldigt populärt på den här tiden.
Väldigt många deltagare ville skriva egna stämningstexter och det blev en slags... någon skrev en stämningstext och då blev någon inspirerad och skrev en stämningstext till. Och då öppnade vi upp en väldigt enkel funktion på sajten där man kunde stoppa in de stämningstexterna och få dem publicerade i ett slags arkiv. Det var ju inte bara texter utan det var även möjligheten att lägga in ljudfiler. Mm. Det gjordes en del ljuddagböcker inför livet. Det här är en funktion som vi tyckte var väldigt cool och som visade sig vara väldigt användbar. Det här är själva huset vi höll till i, som är ett sexvåningshus. Där var det delat in alla rum i olika funktioner. Sovrum, här var ett mötesrum, lite så här. Sen började vi, hade vi då en funktion där man kunde klicka på den här kartan, se vilka karaktärer som bodde i vilket rum. Du kunde också se då som person när du fick ut dina papper innan livet, exakt var du skulle bo någonstans för att du ska ställa din packning. Och vi kunde flytta om folk, vi kunde tilldela vart vi placerade folk i det här sovsystemet. Det blev ju också en grund för att kunna göra konflikter eller intriger där. Så att de som bor i rummet bredvid låter jävligt mycket om nätterna. Så visste man vilka som bodde där och sådär. Och det är väldigt enkel vardaglig intrig som man kan ge väldigt mycket spel. Den här hjälpte också väldigt mycket rent off när livet väl var igång. För om man behövde ha tag på någon så kunde vi som arrangör, vi vet exakt vart personen bor. Så det var bara att gå dit. Nog om det. Yrken. Bara en snabb sak om just sovmöjligheterna. Det är ju en funktion som man skulle lätt kunna utöka till exempel till ett tältläger. Mm. Eller en liveby. Ja. Yrken. Livet hade lite olika yrken som man skulle utföra under livet. Olika tillhörigheter egentligen. Där vi listade alla yrken i en lång lista där man kunde klicka på ett yrke för att så här, jag ska spela det här. Man kunde också som arrangör då, tilldela så här, det här är en bonde, det här är en lagvrängare, det här är en utredare och så här. Så fick man en väldigt enkel lista både som deltagare och arrangör på så här, vilka som faktiskt spelar de olika yrkena. Resurspoolen är en annan sån grej som vi la in. Vi ville ha jättemycket prylar. Det skulle kännas som framförallt för de här handelsmännen som kommer till stället att de ska kunna byta grejer mot råvaror. Så då hade vi en funktion för att lägga in grejer jag tänker ta med mig på livet. Och dels det för att ha som en slags handelsvara men också för att så här, veta så här, om 7 pers tar med sig spadar så kunde man se det här i en lista och inse att jag behöver inte ta med mig en spade utan istället ta med mig en hacka. För att få liksom maximera den här mängden prylar folk tar med sig som folk behöver. Och vi kunde som arrangör också lägga in då att så här, någon behöver ta med sig en yxa och så kunde någon klicka och säga ja, jag tar med mig den och så står det i den personens anmälningsbrev att så här, kom ihåg, du ska ta med dig följande saker. En ganska enkel grej att fixa men som gör mycket skillnad. Utskrifter har vi pratat om lite innan. Vi gjorde en funktion som användes vid incheckning i princip där vi trycker på i princip en knapp så printar den alla karaktärer, alla relationer, alla intriger, eventuella så här resursgrejer man ska ha tagit med sig, vart man bor i kåken och allting. Sen fick man en liten bibba när man checkade in. Också med ett deltagaravtal i princip. Och namnskylt till och med. Och namnskylt också. Så att man hade allting färdigt. Det låg i en stor printad hög som man inte behövde jobba med överhuvudtaget. Utan man printade den och så delade man ut till folk. Vilket skar ner arbetstiden också väldigt, väldigt mycket. Och det hade varit helt omöjligt om man hade informationen på 100 olika ställen för då skulle man behöva sitta och klippa och klistra. Live at Esperat så använde samma deltagarsystem och det köptes in av utvecklarna av Ingemanslandssystemet. Det gjordes inga större förändringar i funktioner där men det fanns vissa prestanda problem och koden behövde ställas upp lite grann. Och det enda som egentligen lades till det är att det var i stort sett 2 helt olika sidor innan du anmälde dig och efter du anmälde dig.
Det var lite grann så man kunde titta på lådan, men när man väl öppnade den så var det en helt annat användarfokus. Mm. Skymningsland var 2 år senare och då byggde vi om Ingemanslands system, tankarna från det, men vi byggde om det helt och hållet från början. Fast ingen av koden är det väl, tror jag. Nej, det var helt nytt alltihop. Och det, den hade mycket av samma funktioner, men några av de viktigaste grejerna är att vi använde oss av single point login, som det heter. Vilket innebär att vi, om du ville komma på livet eller läsa sajten överhuvudtaget, så var det så här, du behöver gå med i vår förening. Vi behöver de här personuppgifterna på dig. Så klickar man på det, då skapas en användare i Sverox databas, i föreningsdatabasen. Det skapas ett forumkonto på vårt forum med ditt förnamn och efternamn. Det skapas en användare i livesystemet samtidigt. När du loggar in så har du tillgång, då är du inloggad på forumet, du är inloggad på sajten. Så du behöver inte göra det här med att skapa ett nytt forumkonto. Och vi slipper det här med att forumanvändare heter typ en serie siffror och så ska vi försöka lista ut vem som är vem. Allting skapades på ett ställe och du loggade in på ett och samma ställe och fick tillgång till all information. Vi uppdaterade en hel del tankar och sådär med rollformuläret som vi kommer till lite senare och la till en del andra interaktiva funktioner som kan vara intressanta. Och tog bort en del. Ja, det är bara lite om att vi gjorde det bättre och smidigare och mer återanvändningsbart, men vi har inte återanvänt det än. Det här jag pratar om med single point login är någonting man verkligen måste tänka på i framtiden. Det är ett jättestort motstånd för folk att registrera sig ytterligare en gång eller att behöva fylla i ett formulär och göra det så enkelt som möjligt. Eller komma på ett nytt lösenord eller använda samma som ja. Rollformuläret då är uppbyggt mer som ett slags rollformulär från ett bordsrollspel. Framförallt så hade vi en del textfält där vi ställde väldigt specifika frågor till deltagaren om saker vi ville veta om karaktären. Vilket gjorde att vi slapp det här med en jättelång bakgrundstext som inte säger någonting om vem karaktären är. Så det var så här drivande frågor om vad man gjorde innan kriget, vad man gjorde samma dag som kriget bröt ut, hur man överlevde de närmsta 6 månaderna, vart man var förra veckan, lite sådär grejer. Det gav ju också väldigt mycket intressant information i efterhand som vi hörde igår på Nördfeminist-föreläsningen. Vi hade också då här en del fördefinierade fält, det är lite svårt att se kanske, men där man fick klicka i vad man var intresserad av, till exempel då intrigspel, om man ville spela fysiskt våld, om man ville spela på kärlek, intima relationer och sånt där. Som är dels indelat då i off-grejer och som också är indelat i in-grejer, vilka teman man vill spela på. Till exempel om man vill vara med om metatekniker överhuvudtaget eller inte, så kunde man bocka i det. Vilket också användes då för deltagare sen att söka upp folk som också ville spela vålds. Man kunde klicka i så här, jag vill lista alla som vill spela våldsintriger till exempel för att hitta någon att fightas med under livet. Sen hade vi också lite andra grejer. Vi tvingade folk att fylla i till exempel när de faktiskt skulle anlända på livet. Om de hade med sig vapen så skulle vi ha alla vapen färdigregistrerade så här. Och hade man med sig något annat som inte fanns på papper så fick det inte vara med. Så hade vi mer koll. Det här var ju som sagt genererade karaktärer genom att ställa sådana här frågor. Om man typar den här informationen väldigt noga för sitt live så skapar sig karaktärerna av sig själv i princip. Mm. Ja, de funktionerna som lades till. Och vi går inte igenom de som vi tog bort egentligen här. Utan det som var nytt för Skymningsland här, det var att vi skapade en karta som kunde användas som en interaktiv tidslinje. Det vill säga, om din karaktär hade varit på ett visst ställe vid en viss tidpunkt så kunde man bara klicka ut sig och säga här var jag och så gjorde jag det här. Då kunde man se de andra karaktärernas flöden genom. Så här, vid de här tidpunkterna hände det saker här.
och då skriva in det i kanske en intressant intrig, för den här personen var där samtidigt som jag, då kanske vi sprang på varandra. Och vilket faktiskt användes en del inför livet, där folk satt och letade andra personer som hade varit på samma ställen och då sökte upp dem och byggde ihop någon historia av det. Mm. Utökade den här grejen med resurspool som vi pratade om förut och delade upp den mer och förädlade den lite grann. Och det där är en otroligt bra grej som jag hoppas att folk tar till sig av på något sätt inför live, framförallt Fantasy Live, där man har miljarder små pryttlar med sig. Att folk får fylla i vad de kommer ta med sig och vad de har som de kan tänka sig att ta med sig och låna ut till arrangemanget eller till andra deltagare. Vi kommer gå in mer detaljerat, men vi kanske har inte jättemycket tid. Börjar ta slut. Vi skippar lite. Entreprenörer och daglönare var en grej som var viktig på Skymningsland, bara rent arbetsfördelningsmässigt. Det fanns folk som hade entreprenörskap och det fanns folk som arbetade åt dem. Och vi ville se till att det alltid fanns för lite jobb för mängden folk som kunde arbeta. Det var väldigt viktigt för historien i sig. Och där fanns det också funktioner för på sajten för att fylla i så här vad man hade för arbetsuppgifter på sig. Till exempel om man drev en krog. Så visste man kunde lägga in så här, vi behöver hugga ved, vi behöver tömma disken 2 gånger per dag. Vi behöver en person i baren, 2 som serverar och dela upp i arbetspass. Och, så här, och då kunde vi få en väldigt bra överblick på så här, vad finns det faktiskt för arbeten att ta av. Sen jobbade vi lite mer med utskriften, men det behöver vi egentligen inte prata så jättemycket om. Terra Incognita är ett inbjudningslive och det ställer lite andra krav på ett deltagarsystem. Just det här hade en fördefinierad inbjudningslista där det skickades brev till de personer som stod på listan med en, så att säga, en biljett med en förgenererad kod som de kunde använda för att logga in på sajten. På sajten så låg alla karaktärer öppet. Man kunde läsa dem och om man var intresserad av att faktiskt spela en karaktär så klickar man på den, bokar och sen går direkt till betalningen. Som sker online. Nu använder vi oss av Payson, vilket är att man kan betala med både bankbetalning och kortbetalning. Så du gör hela flödet, betalar för din roll, får en kod tillbaka och säger nu är du anmäld, vi har fått dina pengar, här är, och så låser vi upp sajten för användaren. Så i ett och samma flöde som går på 10 minuter, om man är väldigt snabb, så har man liksom anmält sig, betalat och fått sin karaktär. Vilket är ett intressant sätt att jobba på. Tänka på när man bygger eget deltagarsystem är framförallt att det ska vara enkelt och logiskt. Det finns inget värre än att försöka så här, klicka runt på någon webbsajt och försöka förstå vart informationen ligger. Det är otroligt frustrerande. Ja. Tänk på det här med, som jag pratat innan, det finns ett motstånd mot att registrera sig på nya forum och sånt. Använd till exempel single point login grejer, Facebook Connect, så att man bara klickar på, om man har Facebook, klickar på en knapp så har du registrerat dig på sajten. Det finns också en del out of the box lösningar, till exempel Joomla eller folk använder sig av WordPress eller sådär, som man kan luras att tro att det är väldigt snabbt och enkelt att komma igång med, men down the line så kommer man sitta där och svära över att det inte går att göra de grejerna man vill göra. Så ska man bygga eget så tycker vi att man ska bygga från scratch helt och hållet själv. Och det möjliggör också att man låter deltagarna tillsammans utveckla dels fiktion men också världen. Så att, för det är svårt för, och nu sitter och författar eller producerar ett live för väldigt många, att få hela den delen att kännas verklig och levande. Då är det bättre att den får organiskt växa fram med hjälp av deltagarna. Och det är stödet. Allting man gör med ett deltagarsystem också ska ju leda till att folk tar till sig informationen som finns och att du får igång en interaktion mellan deltagare och mellan deltagare och arrangör. Och att informationen är läsbar, sökbar, att du kan manipulera den på ett enkelt sätt, att du kan använda informationen. För finns informationen där men du inte kan använda den så är den poänglös. Ja. Backup är bra, det vet vi efter många om och men.
Samma sak att testa saker. Man kan aldrig egentligen testa för mycket. Och det hör ju alla former av sådana här projekt till. Gör man ett system så bjud gärna in lite liveare först för att så här, försöka paja systemet. För det kommer de kommer hitta 100 olika sätt att paja det på som inte du har tänkt på. Specificera för deltagaren, så här, vad är det du faktiskt behöver fylla i? Vad är det för information vi vill ha? I vilket format vill vi ha den? Och sen i görligaste mån försök validera informationen. Till exempel, man ska bara kunna skriva in personnummer på ett sätt. Man ska bara kunna skriva in telefonnummer på ett sätt. Sådana saker som man slipper sitta och trixa med informationen i efterhand. Alla sådana här system ska också vara, det ska vara ett verktyg då du kommer fram med. Har du byggt en grej som du inte riktigt vet varför man ska ha men som är ball, så skit i det. Så här, fyller den någon funktion för deltagaren, då är den jättebra. Fyller den funktion för arr, jättebra. Är den ball men liksom poänglös, skit i det. Och det som man faktiskt var otroligt viktig med, det är att de här verktygen är till för att underlätta för deltagare och arrangörer, helst båda. Och om det blir ett hinder så kommer folk inte vilja använda dem. Och då kommer man i bästa fall få hål i datan, i sämsta fall få folk som säger ah, jag orkar inte, jag kommer inte vidare, jag vill inte göra det. Det sista jag tänker på också är om du ändå lägger tiden, för det är rätt mycket tid att bygga ett sånt här system. Om du lägger den tiden, tänk på det som att någon annan kanske vill använda systemet till ett annat live. Eller att du själv vill återanvända systemet nästa gång du arrangerar någonting. Så bygg det inte specifikt för det livet, för då får du bygga om det från scratch nästa gång. Och det vet vi. Ja. Ja. Det var vad vi hade. Man hittar den här presentationen på den här webbadressen om man vill läsa den. Och så går vi över på om det är någon som har några frågor, om vi har tid till det. Ja, 2 minuter och 40 sekunder har vi kvar. Ja. Några frågor? Ja, jag har byggt några deltagarsystem. Och det stora problemet är ju just att få tag i arbetskraft för att bygga systemet. Mm. Det är det som är begränsningen på hur mycket du kan bygga. Hur mycket du kan, hur mycket folk du har för att koda som kan det också. Mm. Ja, verkligen. Ni kanske antar att man utgår från en oändlig hög med timmar för att göra det. Men det finns ju genvägar man kan använda för att slippa göra jobbet så tungt. Men i slutändan så blir det ju mer komplicerat du gör det här systemet, desto mer tid tar det att utveckla det. Har man tur, en smart metod är att plocka in någon som inte håller på med någonting annat på livet, som kan fokusera helt och hållet på det här. Att ha huvudarrangörer som kodare är bland det sämsta man kan göra. Det är ett tips. Och sen är ju det också viktigt, men det gäller all form av så här mjukvaruutveckling, att bestäm dig vad du vill göra, men dela upp det i delar så att du kan skära bort saker som du inte hinner med. Låt inte de extremt viktigaste funktionerna blir någonting som du slänger ihop på slutet. Jag har flera frågor, men jag tar bara 2. Vad har ni fått för några feedback från deltagarna på de här systemen? För nu har ju ni berättat vad ni tycker, men det som är också intressant är vad deltagarna tyckt. Det, rent forummässigt till exempel så har vi fått ganska positiva reaktioner just på grund av att vi har varit extremt hårda med modereringen. Inte tillåtit diskussioner att balla ur som de lätt gör. Det andra, den spontana reaktionen är vi gjorde en del grejer som vi inte testade så bra, vilket ställer till otroligt mycket problem när deltagaren tror att de har gjort något på sajten som de inte har. Eller att informationen faller bort. Att informationen faller bort. Till exempel det här med backup, om man tappar grejer som man inte har backuppat. Så här. Men generellt sett tror jag att responsen har varit ganska bra. Jag kan ta en replik på det. Vi hade deltagare på Ingemansland som var extremt teknikfientlig och helst ville att vi skulle printa allt material och skicka ut med posten. När den personen insåg att Soldro skulle spela någon slags spion, insamlare, underrättelseverksamhet. När personen insåg att allt material fanns som deltagarna på sajten och att personen fick lov att kolla runt och samla material på det sättet, så var han ju eld och lågor.
Och det gjorde ju att, att de fick väldigt bra spel. Så då fick vi någon som var extremt fientlig mot forum och hemsidor till att använda det väldigt mycket. Det finns en annan situation också där en deltagare använde systemet för att läsa igenom alla karaktärers rollinformation. Och sen plockade ut ett 40-tal karaktärer och skrev brev till. Vi visste inte om det och deltagarna visste inte om det och dök upp på spel och hade brev med sig. Och det skapade så här sinnessjukt mycket spel för de spelarna. Så det är ett exempel på den här synergieffekten som kan uppstå om informationen finns tillgänglig. Men det är ju inte ett felfritt system. Det är mycket i diskussionen med deltagarna när man förstår att nu har vi konstruerat någonting som kanske inte är helt uppenbart hur det skulle fungera. Så då blir dels datan lidande, men sen får man höra av deltagarna att jag förstod inte hur det här skulle funka, vad man skulle göra med det. Och då blir det en helt omöjlig tröskel att kliva över för att börja använda någonting. Ja, vad tid är det ute egentligen? Ja, inga fler frågor. Jo, någonting som ni tog upp också som är extremt frustrerande, det är att den informationen man vill ha, den är väldigt svår att hitta. Och det är ett systemfel som går över i alla möjliga professionella sammanhang också. Så jag undrar om ni har funderat på någon slags standardisering. Till exempel så brukar arrangörer ha väldigt svårt att skriva ut när livet ska vara tydligt på sajten. Vilket är det första man vill veta? Ja. Det är ju både ett tekniskt problem, men framförallt ett humanistiskt problem. Jag stör mig otroligt mycket på om jag kommer till en website för ett live och det är en stämningstext det första jag möts av, för det är inte informationen jag behöver veta direkt. Men det är ju en humanistisk grej. Det är ju så här, det finns Olle Salin jobbar väldigt mycket med någonting som heter nivåsystemet för att beskriva information för deltagarna i vilken nivå de borde känna till den informationen. Är du så här, du borde inte veta någonting om landet långt borta. Då finns det två rader text för dig att läsa. Men om du är expert på det, då finns det en helt annat block av text att läsa. Men det är en så här humanistisk grej som det finns mer teori som andra är bättre på. Det är därför det är också bra att låta någon som inte är insyltad gå igenom sajten. Mm. För ibland så är det ju verkligen så att vi har skrivit jättemycket, vi har jätteintressanta idéer. Men ingenstans finns det när det är eller var det är. Och det är det första en deltagare tittar efter. Eller det kan till och med vara så illa att det står att det är på framsidan står det ett helt annat datum än vad som står någon annanstans på sajten. Men det är så här, testa sajten. Låt gärna någon annan testa som inte har en aning om vad ni håller på med. Och så ställ frågor till den personen så har man och liksom kört igenom det. Göm dig inte från feedback. Det är också väldigt vanligt att det går inte. Det finns ett telefonnummer kanske till en deltagare eller till en huvudarrangör. Och det är väldigt långt steg för en användare att felanmäla någonting till ett telefonnummer. Den försök få så bra kommunikation som möjligt med deltagarna. Ja, då tackar vi för oss.